Telo. Fintar skott. Så kommer inlägget istället med andra foten. Fjölusson är där uppe och så skjuter han i mål! 1-0 IFK Norrköping. Målskytt Fjölusson, lite överraskande, tar hand om en egen retur och sopar dit första målet i matchen. Efter en lång, intensiv Norrköpingspress så orkar liksom inte BP hålla undan längre. Jon Gudny Fjölusson, första målskytt i den här matchen. Ja, det var ju anfall efter anfall och här blev det lite bolltittande av BP-spelarna, kommer inte upp i duellen och Fjölusson är riktigt bra med fötterna här.